sett en YouTube. Du har också det. Detta är en kallad surströmming. Ska ner i vodkans boll. Är du säker? Oh my godness. Nu kommer doft. Detta gick bra. Shit, thank you. Nu gör vi groggen. Stopp. Åh, oh, fy fan i helvete. Nej, men inget vatten. Nej. Nu måste jag sprita då. Men nej, sprit i. Är det? Jo. Som en vanlig lördagsgrogg. Det är gott.